Ja, men då sätter vi igång då med Operation Gettysburg del 9 har vi kommit till. Så det här är alltså näst sista uppdraget i serien. Och det är den sista ansträngningen. Vi har nått ett avgörande. Sochi flygbas har evakuerats. Och Abkhazien har säkrats från ryska styrkor för stunden. I Turkiet har president Erdogan gripits av turkisk polis efter ett telefonsamtal mellan honom och president Putin läckt ut. Det har vi fått bevis på som vi alltid vetat efter. Turkiet skulle enligt uppgörelsen få delar av Georgien som belöning för att vara i vägen till NATO. Sen huruvida Ryssland skulle hållit den överenskommelsen kan vi ju diskutera. Fienden har tryckts tillbaka på alla fronter men har fortfarande resurser som gör dem farliga. Den sjunde flottan är på väg för att gå in i Svarta havet om några dagar. Och vi tror att Ryssland kommer göra ett allvarligt försök med kvarvarande resurser att anfalla de fartyg som lämnade Rumänien förra veckan. De närmar sig just nu Georgien och att sänka dem skulle ge Ryssland utrymme att fortsätta kriget. Detta hot kommer främst från flygplan, landbaserade robotbatterier och kvarvarande örlogsfartyg i området. Enfields uppdrag är att flyga längs med kusten och slå ut 6 stycken landbaserade robotbatterier innan våra fartyg kommer inom räckhåll för deras robotar. Dessa robotar är av eldtyp, men är fortfarande ett stort hot mot egna styrkor. Målen finns vid brytpunkter 1-7, så det står fel här. 1-7. Utgå från att de är skyddade av luftvärn av olika sorter. Varje batteri består av en radar och 4 robotramper. Samtliga delar av batteriet måste slås ut. När det kommer till luftvärn av olika sorter så är det främst eldrörsluftvärn som avses. Vår signalspaning har inte hittat några som helst spår att de har placerat SAM-batterier vid kusten. Det också finns det SAM-batterier längre in land, tidigare nämnda SA-10. Så SA-10 finns alltså här uppe vid Mirnera Volny, Nashnik, Beslan och Makeup. Så ni behöver inte oroa er för dem så ni inte flyger på fel sida av bergen. Vad jag kommer berätta för Springfield är topphemligt därför att det är ett haveri för vår havsövervakningsförmåga och underrättelsetjänst. Under några dagar hade vi förlorat kontakten med den brinnande promen som ryssarna kallar för ett hangarfartyg. En svensk analytiker fokuserad på internettrafik noterade att en av de lokala hamnarna inte hade någon internettrafik under de dagarna och spaning begärdes. Fiendens hangarfartyg ligger i hamnen omgiven av boxerbåtar. Då hon fortfarande bär robotar ombord kan hon bli ett hot mot våra fartyg. Ryssarna har varit noga med att inte avslöja någonting via signalspaning, så där finns inga radarstationer eller radarstyrt luftvärn. Vi ska visa fienden att vi inte behöver sjömålsrobotar för att återigen sätta eld på fartyget. Springfield kommer därför gå in och anfalla hangarfartyget med bomber. Vi bedömer att området patrullerar ett flygplan. Chevy Flight kommer avdela åtminstone en flight till vårt skydd. Både Viggens och Mirageplan har beväpnats med fallskärmsbromsade bomber i robotar och tank. Start och landning, bana 12. Så det blir en digare flygning för Springfield, som ni ser. Vi kommer hålla oss längst vid kusten fram till dess att vi når upp till Norrkirsk. Chevy Flights uppdrag kommer vara att hindra fientligt flyg från att operera i kustområdet mellan Anapa och Sochi. Vi bedömer att fienden kommer söka efter våra fartyg och vid kontakt skicka flygplan för att sänka dem. Chevy 2 kommer att patrullera över våra fartyg och skjuta ner fiendens spaningsflyg. Chevy 1 kommer att skydda Springfield under deras anfall. Chevy 3 kommer att agera jaktskärm och hantera övriga flygande hot. Era brytpunkter anger era patrullbanor. Chevy kommer tillsambans med övriga flygplan vara frambaserade till Sukhumi flygplats. Start och landning sker på bana 12. Chevy startar först. Följt av Enfield och till sist Springfield. Springfield, du kan börja taxa till banan. Ja, det är på.
Takumi Traffic, Springfield, taxa till Banaton. Skater, vill du flyga självständigt eller vill du försöka hänga på oss? Ja, jag kommer följa er, men jag kommer inte försöka flyga med er, för det är lite bättre stöd än vad jag har i kommet. Exakt. Weaver, du ser bara till när du är klar. Ja, jag är redo. Ska vi träffa fick Anfield Airborne. Zon 1, vänster sväng. Bara en sån där diger flygsträcka vi har framför oss, så håll koll på bränslet. Kör du max läkt. Så kommer traffic, Springfield Airborne. Rutpunkt 2 kommer vara vår initial point, så att från där kommer vi påbörja anfallet mot rutpunkt 3. Ja, du pratar. Jag är förvånad över att uppfattade det där, jag kunde inte ens uttala brytpunkt. Förlåt, jag är multitasker, jag håller på och flyger, jag håller på och snappar och jag lyssnar på dig. Det är säkert jag som är gammal och senil, men sa du att du sitter och snappar i flygplanet? Ja. Som i Snapchat. Precis. Men onsdag ska få höra om det här. Jag får inte göra täckning här ute. Därför att kineserna vill veta vart vi är i din dumskalle. Ja, just det. De och Elon Musk Starlink ger dig uppkoppling så att de kan spåra vår anflygning. Ja, precis. Målet är 25 bort. Det borde vara i hamnområdet. Håll utkik efter det största fartyget och anfall det. Kör du ser målet. Jag går rakt in. Ja, jag med. V
Vi bryter mot kullarna sen. Vi bryter höger mot kullarna och försöker bryta eventuell låsning. Har du pallat? Luftvärnskäll. Shooterfält last. Shooter full träff. Max läggs höger ut mot kullarna. Ja, mina bomber släppte in så jag går in på ett till anfall. Jag har fattat. Jag är på väg ut. Håll koll på din bränslestatus bara. Jag brände en jävla massa bränsle under anfallsfasen. Springfield, vi har missionärer som taxar på flygplatsen här borta. Alla Gettysburg. Springfield 1-1 har noterat taxande MiG-29 på flygbasen vid min position. Det är en av flygbaserna vid kusten, jag kommer inte ihåg namnet. Är den typ vid Sosis och någonting? Splash! Shooter har stängt en MiG-29 på banan och är på väg ut. Förhoppningsvis så blockerar den banan för de tre andra MiG-29. Sorry, skater. Weaver the shooter. Lyssnar. På 137. Kan jag ladda på lite luftbeväpning och jaga efter lite mix? Jaja, för fan. Gör det. Jag stannar nog på marken och sköter. Det sker flygkontrollen, men du kan göra som du vill.
Look at me traffic, spring to the one off the echo.